det som brukar vara, det är ju att det gäller att komma åt med fåren. Och det blir lite mera den som kommer åt med fåren. Sen är det mer att vissa gillar att möta. Eller ja, jo, gubbe får man ju kalla honom. Ja, det måste man få. Ja, men att en kan, han har ju hållit sig, ja, på den här nivån. Även fast han... Som det är skada eller man har haft uppehåll med träning av någon anledning, då... Ja, då... Kantboll igen. Yeah. Nej, den såg han. Den mot ranen, ja, var mer osäker. Ja. Ja. Robban är sen. Time out, men... som hade någon mobil som tutade där som... Mm. Med timeouten. Precis. Nu var det alldeles för många bollar som Svensson tog i rad där, så då säger Mikael att kom hit, ska du få lite saft. Mm. Här är det inte så mycket snack om att det gör sig och så, utan det är bara att bryta tunnet egentligen att de säger någonting. Han är nog av läget. Ja, du går inte in och styr och ställt läge i matchen. Du har alltså tappat 3 bollar i rad. Har första set och har 9-8. Nu har 2 setbollar. Ja, och jobbar igen. Oh. Ja. Ja. Så kan man göra om man vill. Japp. Under med 2-0 mot Anthony Tran. Då kommer han tillbaka ganska starkt. 4-11, 7-11, 9-11. Om man läser Antonys siffror först. Kommer det se likadant ut här? Robban är så stark mentalt så att det kan gärna göra det. Alltså han kommer köra på, han kommer inte ge upp eller hänga med huvudet. Höjer någon något snäppat från några tv-kameror runt om också. Det vet jag inte. Börja tänka lite hur han ska ändra på. För nu trivs han där ute. Wallner. Nu kommer en timeout också. Det var inte det. Fantastiskt bra.
tillbaka. Svensson. Fyra raka bollar. Fem raka bollar. 7-5. I alla fall mötet mellan Valter och Svensson fick ju den matchen du ville se också. Absolut. Sen var det lite tråkigt att den bara varade i tre sen och gick så snabbt.